Den här hängande torkställningen är praktisk, kompakt och optimal för att torka tvätt i badrummet eller till exempel på balkongen. Den är av hög kvalitet och levereras därför med en garanti på 5 år. Armarna är enkla att justera så att torkställningen kan hänga helt vågrätt från dörrar, räcken och väggar som är upp till 11 cm tjocka. Den har ett smart låssystem som kommer ihåg den senaste inställningen så att du lätt kan hänga upp den igen nästa gång du behöver den. Torkställningen är perfekt för att torka en liten tvättmängd och för att torka ömtåligare tvätt som du helst inte torktumlar. Trots att den är kompakt får du 4,5 kvadratmeter torkutrymme och torkställningen klarar en total tyngd på 7,5 kilo. Ännu en fördel är att armsektionen som hänger på dörren, räcket eller väggen är täckt med ett skyddande material för att förebygga eventuella skador. Sist men inte minst, torkställningen är lätt att fälla ihop så att du snabbt kan ställa undan den.